Idag åker vi vidare mot Lake Manyara National Park efter några dagar i Roaha med fantastiska möten med vilda djur. Den storskaliga tjuvjakten har inte kommit hit ännu, men parkvakterna förbereder sig på det. Tyvärr finns det även andra hot. Vi åker ner längs Roaha-floden som är pulsådern i det här ekosystemet och vi stannar till vid en torr flodbank. Allan, vad är det vi ser här? Hela det här väldigt torra och karga landskapet som är fullt av biologisk mångfald, och det tror man egentligen inte, va, är genomkorsat av sådana här, som vi säger, sand rivers. Som då under regntiderna, som 3-4 månader då, så flödar det kanske en halv meter vatten här, va. Och det är oerhört vackert, oerhört häftigt, va. Så detta blir som en livsnerv genom det här torra ekosystemet. Det som har hänt de sista 15-20 åren är att den stora floden Roaha har alltid varit vattenförande år ut och år in, va? Och oerhört viktigt för allt vilt. Nu använder man stor del av det vattnet till risodling uppströms. Alltså det kom inget vatten under torrtiden. Och detta påverkar hela ekosystemet och gör det, ja, försämrar levnadsvillkoren för elefanter, buffel och så vidare. Det är en stor utmaning för naturvården, men också för de här länderna, att få till bra system så att man delar på vattnet. Allt är ju beroende av varandra. Nu lämnar vi Roaha National Park och åker mot Lake Manyara, där tillgången till vatten är ett ännu större problem. Nationalparken är numera som en isolerad ö. Befolkningen ökar och det som tidigare var ett litet samhälle nära parken har nu vuxit till en miljonstad. Behovet av odlingsmark och vatten är mycket stort, och med så mycket människor nära parken så ökar konflikten med de vilda djuren. Parken som ligger i norra Tanzania är kanske mest känd för sina trädklättrande lejon och alla flamingos som trivs nere vid den stora sjön. Större delen av den här parken är den här Sodasjön som ligger här bakom, som är känd för sina enorma mängder med flamingo. Bästa åren kan vara upp till 2 miljoner flamingo som står här ute. Vilket oerhört fantastiskt ställe det här är. Ja. Vilken öppen plats. Och hur, den här sjön, är den djup? Nej, vi skulle kunna vara där över. 1,5 meter kanske. Det är som djupast. Den stora utmaningen för parkvakterna är att det bor massor med folk, och det har blivit mycket, mycket mer folk som bor runt den här rätt så lilla parken. Mm. Som ägnar då mycket tid åt tjuvjakt. Och alla de här gnuerna vi ser, och buffel och gazeller och antiloper, vandrar ju utanför parken. Mm. Där jagar man dem nu, har man börjat med att jaga dem nattetid. Och nu har man nyligen fått till det att ett skogsområde här intill har inkluderats i själva nationalparken. Så man då skyddar elefanterna på torrtiden och på regntiden. Mm. WWF arbetar mycket med landskapsplanering tillsammans med myndigheter och lokalbefolkningen. Vi måste koppla ihop alla isolerade öar av skyddade områden. Med hjälp av så kallade viltkorridorer bygger vi större naturvårdslandskap där de vilda djuren kan röra sig säkert. Vi åker vidare in i parken. Plötsligt får vi syn på en familj elefanter med en supersöt elefantunge som är med sin mamma. Det är helt underbart att få vara så här nära dem. Den här elefantungen kommer att leva nära sin mamma under en lång tid. Den klarar sig själv tidigast efter 6-18 månader, men mamman tar ofta hand om den tills den är mer än 6 år gammal. Den är snuttad. Elefantungen är oerhört beroende av sin mamma och familj.
Hur söt det är. Det är söt. Vi har precis blivit attackerade av den sötaste elefanten vi någonsin sett. Det här ögonblicket kommer jag aldrig att glömma. Vi måste hjälpas åt att skydda elefanterna. I nästa avsnitt besöker vi en av världens vackraste platser, Ngorongoro National Park, där vi bland annat får se den hotade spetsnoshörningen.